I sådana här situationer så ökar ju beredskapen på en gång och allt som ser misstänkt leder till larm och det kan mycket väl vara det som är fallet i Time Warner. Men i fallet Clinton, Obama och Soros så handlar det definitivt om skarpa brevbomber. Om det är samma typ som skickades till Soros, då vet vi i alla fall lite grann vad det handlar om. Soros fick en rörbomb cirka 15 cm lång enligt New York Times i ett kuvert som mätte cirka 25 gånger 20 cm. Det var inte Soros som hämtade utan det var någon av hans medarbetare som plockade upp kuvertet, tyckte att det såg misstänkt ut och la ifrån det sig i skogen där de bor i Bedford utanför New York och larmade polis. Och när man sen gick igenom detta noggrant så visade det sig att ja, det var en rörbomb, en fungerande sådan som skulle ha, som det uttrycks det, kunnat leda till allvarlig skada eller till och med att någon dödats. Så att det är i allra högsta grad på allvaret. Barack Obama är ju tidigare president, Hillary Clinton tidigare utrikesminister och före detta presidentkandidat. Vad är det då som gör dem till måltavlor nu när de inte sitter på de här ämbetena? Svårt, det blir bara spekulationer, men jag menar, är du en person som gillar vad demokraterna stått för och deras politik och då är det väl ingen förlåtelse att de har slutat sina arbeten som president, utan du försöker nå dem. De är ju nu också privatpersoner och är du inte informerad så tror du kanske att det är de själva som kommer att öppna den här typen av paket. Det är det alltså inte, utan de har ju skydd och det finns personal som screenar och ser till att eventuell farlig post inte når fram till adressaten.